Som allra sista grej i genetiken ska vi titta på genetikens alla möjligheter, kanske lite grann om risker och etiska frågor också. Och när vi tittar på genetikens möjligheter så är det framförallt avel och växtförädling vi ska titta på. Och då ser du här i bilden till höger att jag har en hund och en massa får här. Och hund och får var förmodligen några av de allra första djuren som vi människor tämjde. Och med hunden var det säkert så att den till en början bara var vår följeslagare, det vill säga någon vargtyp som var vår följeslagare, och sen vågade den sig successivt närmare och vi människor eller våra förfäder slängde till dem en köttbit lite här och där. Och till slut kom de och vågade sig så nära att de verkligen blev en del i familjen eller en del i gruppen. Och då blev det också så att vi människor kunde bestämma vilka individer som skulle få para sig. Och vilka individer som då skulle få föra sina gener eller sina egenskaper vidare. Och då valde man ut särskilda egenskaper som man tyckte var speciellt goda. Till exempel bra vaktegenskaper, bra vallhund, bra sällskap eller vad det nu kan vara för någonting. Allt det där handlar om något som kallas för konstlat urval. Vi ska ta och titta på den här lilla kossan. Om du ser något särskilt med den, ja, den här typen av ko, den heter belgisk blå. Och om du tycker att den ser väldigt muskulös ut så är det helt riktigt. Och det är för att den här typen av ko har fått en slags missbildning kan man faktiskt säga. Det har i en ko, en ursprunglig ko, uppstått en mutation i en gen som heter myostatin. Vad den där genen heter är egentligen inte det viktigaste just nu, utom att den genen, den gör så att muskeltillväxten inte regleras på ett korrekt sätt hos kon och det växer extra mycket muskler hos den. Och det ger väldigt mycket mera kött per ko. Så det här är någonting som man faktiskt har avlat på då. När den här missbildningen uppstod så avlade man på just dessa kor som hade den här mutationen, den recessiva mutationen. Och konstlat urval som jag skriver här och som jag tycker att du ska ta till dina anteckningar också, det innebär att individer med särskilt goda egenskaper väljs ut till att få para sig. Och det där var särskilt goda egenskaper är för någonting, det bestämmer alltså vi människor helt och hållet. Och det finns ju som sagt alla möjliga djur som det har avlats på genom tiderna. Hund, katt, får, getter, grisar och kor naturligtvis här också. Vad det gäller växter då så talar vi inte om avel vanligtvis utan om växtförädling. Det är också då en form av konstlat urval, det vill säga att det är vi människor som har valt ut vilka individer som ska få para sig med varandra. Och i det här fallet kan det då handla om till exempel att växten med de största fröna väljs ut till nästa säsong. Och som ett exempel här har jag lite majs. Så här ser en modern majskolv ut. Och längst till vänster här i bilden så är ett ursprungligt majsgräs, hur det såg ut. Och det är alltså vi människor som har odlat fram först den där varianten och sen så småningom den där. Därför att vi har valt ut de majsplantor som har haft särskilt för oss goda egenskaper. Ett exempel alltså på konstlat urval. När vi nu lärde oss, vi människor alltså, om genetik och hur den fungerar, så fick vi också möjligheten faktiskt att kunna korsa in nya egenskaper i växter. Och jag tänkte ta som ett slags exempel, ett påhittat exempel här. Vi tar en liten och söt frukt här som vi kallar för goda bär, som växer i svenska skogar, säger vi. Den har en släkting, en avlägsen släkting, säger vi, i de sydamerikanska anderna som kallas för bäskebär. De är stora och bäska, men de är alltså släkt med de här svenska bären som är små och söta. Kan man tänka sig att det är någon trädgårdsmästare eller liknande som är lite driftig och lite smart och så tänker, aha, jag korsar ihop de där två så får jag säkert bär som är både stora och söta. Så trädgårdsmästaren, han prövar att korsa dem. Och vad får trädgårdsmästaren för någonting? Ja, i mitt fall här så får han ett bär som är litet och beskt. Hade man inte varit kunnig i genetik överhuvudtaget så hade man kanske gett upp där. Men vår trädgårdsmästare är lite klurig i alla fall och tänker, ja men jag återkorsar de där med varandra och så ska vi se vad vi får för någonting.
Så vi ska se vad som händer om vi återkorsar de här små bären, små och beska bären med varandra. Du skriver upp i dina anteckningar också, vi har det lilla beska bäret. Vi korsar ett beskt bär med ett annat. Och vad händer då? Jo, så här blir det i min trädgårdsmästars fall. 56% utav bären, de blir små och beska. 19% utav bären, de blir små och söta. Ytterligare 19% utav bären, de blir stora och beska. Men 6% utav bären, de blir faktiskt precis så som trädgårdsmästaren önskade sig, nämligen stora och söta. Och de här kan trädgårdsmästaren då sen odla vidare på konstlat urval. Genom att återkorsa eller korsa in nya egenskaper i växter så kan man faktiskt få växterna, grödorna i det här fallet, att få nya egenskaper. Vad det gäller just de här små godebären och beskebären så kan man dra några stycken slutsatser. Två slutsatser. För det första, att den lilla storleken dominerar över den stora storleken. Och för det andra, att den beska smaken dominerar över den söta smaken. Och om vi då kombinerar ihop det där i ett korsningsschema så ska vi se vad som händer. Nu har vi gjort korsningsschema förut i mina videor så jag ska bara göra det ganska snabbt här. Korsningen, den förklaras med hjälp av korsningsschema. Vi har den lilla söta, det lilla söta beskebär, godebäret här, förlåt. Med genotypen stora L och lilla B. Och så korsar vi det med den här genotypen i beskebäret. Som har genotypen lilla L, stora B, stora B. När de korsas, ja, det första som händer, vi får gameterna från beskebäret, från godebäret får vi stora L, lilla B och stora L och lilla B i gameterna. Och från beskebäret här får vi gameterna lilla L, stora B och lilla L, stora B. Vilket betyder att alla avkommorna får genotypen stora L, stora B och lilla B. Och alla avkommorna här blir små och beska. Men då när vi återkorsar heterozygoterna så får vi får fyra stycken olika gameter för varje av de här heterozygoterna. Gameterna, de är stora L, stora B, stora L, lilla B. Lilla B, lilla L, stora B och lilla L, lilla B. Och när vi korsar dem så får vi en dihybrid klyvning. Jag ritar ut allihopa på en gång på det här sättet. Och du ser att den största delen, 9 utav 16, kommer att vara små och beska. 3 av 16 kommer att vara små och söta. Och 3 av 16 kommer att vara stora och beska. Och 1 av 16, det vill säga ungefär 6%. Kommer att vara stora och söta. Och det här kan man göra och har gjort. Nu var det här ett påhittat exempel. Men riktiga exempel finns till exempel i raps. Som vi ser i alla fall på de skånska fälten. På vårarna och försommarna som är alldeles gula och vackra får jag ju också säga. Där man har korsat in gener från en slags kål. Som har gjort dem tåliga för vinterkyla. Man har också korsat raps med svartsenap. Finns det en växt som heter. Som har gjort dem motståndiga mot torrröta. Och havre är ett annat exempel här. Som man har korsat modern havre med gamla varianter. Som har gett mera fettrika korn. Vilket ger både mer näring och mer smak åt havren. Så här kan man alltså utnyttja genetiken för att få fram nya eller annorlunda eller förhoppningsvis bättre egenskaper hos växter. Då ska jag prata någonting som kallas den gröna revolutionen. Det här behöver du inte rita av, men jag tycker att du ska titta på det här diagrammet och försöka se vad det betyder. Det står här på engelska, wheat yields in least developed countries. Det betyder veteproduktionen i de minst utvecklade länderna i världen. Och här är det då från 1960 och fram till ungefär 2015. Och du ser att i produktionen här anges i kilogram per hektar. Och strax under 1000 kilogram per hektar år 1960 och en rätt så bra bit över 2000 år 2015. Alltså mer än fördubblats på de här 55 åren.
Och det här är just det som kallas för den gröna revolutionen, nämligen att med hjälp utav, ja, det är nu det blir dags att anteckna. Från 1930 till 1970 så gjorde man framsteg med framförallt växtförädling, konstgödsel, bekämpningsmedel och bevattningsteknik. Och det ledde till en större matproduktion som i sin tur har lett till att kanske 1 miljard människor har räddats undan svält under den här perioden. I Latinamerika och Sydostasien, där lyckades man allra bäst. I Afrika var det betydligt svårare. Det finns nog ganska mycket man skulle kunna säga om varför det var svårare i Afrika. Ganska hög korruption, dålig infrastruktur, politisk instabilitet och en dålig vilja till förändring och stor variation på jordtyper också, vilket försvårar tillgången på bevattning och så här. Många faktorer som har gjort det svårare att det ska lyckas i Afrika. Men som sagt, i Latinamerika och Sydostasien har den gröna revolutionen varit verkligt framgångsrik. Som vi tittar här också på hur jordbruksproduktionen har fördubblats i världen mellan 1961 till 1985. Och som ett exempel har jag en mjölkko i Sverige. En vanlig mjölkko år 1940 producerade ungefär 2000 liter mjölk per år. 2011 så producerade den 8000 liter mjölk per år, alltså 4 gånger så mycket. Ett annat bra exempel är också det så kallade IR8-riset som då hjälpte befolkningen i Sydostasien och Latinamerika bland annat. Det här riset, det har då utvecklats för att få gener för högre kväveupptag korsades in. Och kväve, det behöver riset, och du och jag också för den delen, för att göra proteiner och för att göra arvsmassa. Och eftersom det tar upp kväve mycket mer effektivt så blev produktionen mycket högre. 5 gånger större produktion utan konstgödsel och 10 gånger större skörd med konstgödsel. Alltihopa tack vare klassisk genetik, nämligen att man korsar in egenskaper från andra växter. Idag så står vi inför någonting som är ännu större, för att vi behöver inte längre använda den klassiska genetiken för att få in nya egenskaper i växterna, utan vi kan använda genteknik för att få in nya egenskaper i växterna. Det här leder till organismer som kallas för genetiskt modifierade. Och tekniker för hur man gör det, det kommer vi att tala mera om i biologi 2. En del är väldigt skeptiska till genetiskt modifierade organismer och menar att det går för fort. Och ibland så säger man att vi människor, vi ska minsann inte leka Gud. Även om vi ibland har just korsat olika växter med varandra och faktiskt bestämt då genom konstlat urval vilka individer som ska få lov att para sig med varandra. Man är också rädd att nya gener kan sprida sig till exempel till vilda växter och störa ekosystemen. Det här är någonting som har förts fram som dåligt eller riskabelt med genetiskt modifierade organismer. Jag skulle vilja säga så här att genetiskt modifierade organismer, det har vi hållit på med ända sedan vi började som jordbrukare. Även om man mera i modern tal brukar tala menar att genetiskt modifierade organismer är sådana som har bildats genom genteknik. Men på sätt och vis så har vi människor ägnat oss åt att modifiera organismer ända sedan vi blev bofasta, ända sedan vi fick våra allra första husdjur, till och med innan vi blev bofasta, hund som jag sa och får till exempel. De som nu förespråkar och säger att det här med genetiskt modifierade organismer är bra, de säger att det här är nödvändigt för att vi ska kunna faktiskt vara som man tror kommer att bli 10 miljarder människor på vår planet. Och utan genetiskt modifierade organismer så finns det inte en chans att vi ska kunna få mat till allihopa. Och hur det slutligen blir med den saken, ja, det får framtiden utvisa.